Hej, välkommen till Selection of Time. I förra avsnittet så gick vi in dit och förstörde alla barriers. Och så fick vi starkare hjärtan som ni ser. Det är ju vitt runt om just nu. Och i detta avsnitt så ska vi gå in i Ganon's Castle. Och så ska vi döda Ganondorf. En gång för alla. Jag kan säga att jag redan har spelat in den här videon, men den blev korrupt. Så jag spelade in den igen liksom. Det var inget problem, för jag hade ju savat innan och sådär. Som ni ser så är det ju inte stängt här längre, utan vi kan gå in hit. Det var ju en barrier innan här också typ, men ja, nu kan vi gå in i lejonhuvudet här eller vad det var för något. Och så kommer vi till något ställe. Intressant, lite keys. De skippar vi. Jag vet inte varför det blev korrupt, men det blev det bara. Så vi kör väl om i alla fall. Men Jenny kanske såg att jag missade 2 dagar. Den här videon skulle kommit upp på tisdagen. Men som ni kanske såg, eller som ni hörde nu precis, så blev den ju korrupt. Så ja, den kunde inte komma ut då alltså. Det var lite synd, men här har vi lite Dino Foes, tror jag. De är ganska lätta att röra. Så. Ursäkta för det att det inte gick, men det var inte så mycket jag kunde göra liksom, för när jag väl skulle redigera den så, oj då, liksom typ. Där gick den inte typ. Den var lite, ja, det var ganska mycket fel med den. Bilden var ju helt failad alltså. Men nu är det nog bättre, får vi hoppas. Men ja, vi bara tar oss upp här hit. Ni kanske såg att jag hade varit i London också, jag skrev det i videon. Här har vi 2 sådana här, vad heter de? Stealthfoss, just det. Det var trevligt där. Jag var på ganska mycket grejer. Jag var på Harry Potter studion där de har spelat in filmerna och sådär. Det var väldigt coolt, för jag är ju ett väldigt stort fan av Harry Potter. Så det är klart, då blir det ju ganska kul att vara där liksom. Det är väl ganska naturligt. Nej, nu måste vi dra den här innan hans kompis vaknar igen. Det är ett litet problem. Det ska vi nog lösa. Aj. Eller inte kanske. Om vi har lite otur. Så nice. Ja, vi klarar. Vänta lite bara. Okissen här. Men jag var på Harry Potter. Jag såg stora salen där de äter. Och ja, det är Diagongränden. Allt sånt där. Men nu öppnar vi den sista boss key-kistan. Och det är you got the boss key. Now we can get inside the chamber where the boss lurks. Så ja, det var väldigt kul faktiskt. Sen var jag på det här Madame Tussauds, tror jag det heter. När man fick se vaxdockor. Det var också ganska kul. Lejonkungen musikalen. Som ni kanske har hört talas om. Det är typ en musikal där de har Lejonkungen som tema liksom. Ja, det var ganska bra faktiskt, måste jag säga. Mycket humor. Ja, men det har varit en trevlig resa, kan jag säga. Wow. Tyvärr så fick ni ju missa 2 videos då, eller 2 dagar. Jag försökte för det, återigen. Inte så mycket jag kunde göra faktiskt. Så, hoppas ni förlåter mig. shit. Här skulle jag faktiskt kunna använda mass, eller begonasvård, men skit i det. Ah, shit. Normalt sett hade vi förlorat 4 hjärtan där ju, men det gör vi inte, för vi har ju starkare hjärta nu, så det är nice. Men det var väl i stort sett det jag gjorde i London. Mycket tunnelbana var det, men det gör man väl där antar jag. För det är väl, ja, det är väl typ det lättaste sättet att ta sig fram där egentligen. I London. Så men nu fortsätter vi här i slottet. Vi börjar närma oss Ganondorf nu. Inte så mycket kvar nu. Vi har ju bosskin, vi har allt som vi behöver. Här är bossdörren. Det börjar närma sig. Jag kan säga att jag har köpt en ny controlstick till min Nintendo 64-kontroll. Det är inte den controlsticken jag använder nu. Utan det är en annan, men det är typ en GameCube liknande spak som inte är så här djup,
eller något sånt sätt. Den är mer liksom, ja, men som en GameCubes bak, fast lite mindre och så den passar i Nintendo 64-kontrollen. Jag gillar den, men jag använder inte den här då. Jag använder inte den här för jag vill liksom vänja mig lite mer vid den först. Så jag kommer att använda den senare, men i någon annan Let's Play så. Men nu öppnar vi dörren och så kör vi. All right. Link är redo. Jag är redo. Frågan är om Navi är redo. Det tror jag. Wow, vad är det han ser? Han ser ett tak, ser han. Och så ser han... Oh, Zelda! Wow! Oh, Ganondorf. Eller Ganondorf då, men ja. Där är Zelda, hon är fängslad. Inte bra. Oj, vad händer? Oh, han ser någonting. Vad kan det vara för något? The Triforce of Courage! Wow! Det var Link som hade den. Wow! Triforce of Wisdom! Wow! Coolt! Det var Zelda som hade den. Wow! Och nu fick vi en full heal här, men vi hade redan full HP, så jag menar. Ganska onödigt, men skitsamma. Om vi inte hade full HP där så hade vi fått det. Nu slutar han spela. The Triforce parts are resonating. They are combining into one again. Oh shit. The two Triforce parts that I could not capture on that day 7 years ago. I didn't expect they would be hidden within you two. Vi är starkare än vad du tror, förstår du, Ganondorf. And now, finally, all the Triforce parts have gathered here. Oh shit. Inte bra. These toys are too much for you. I command you to return them to me. Triforce of Power. Oh nej, vad gör jag nu? Dark Magic, nej, ah. Det är ont. Link, I can't help you. Because of the waves of darkness, I can't get close. I'm sorry, Link. Nej, lämna mig inte, Navi. Åh, nej. Great King of Evil, Ganondorf. Åh, nej. Nu är Ganondorf här, hörni. Han vill slåss. Då gör jag så här. Jag tar på, eller jag använder min Bigoron Sword. Whippar ut the sword, liksom. Det är lite längre reach på denna. Och det hjälper ju när vi ska spela tennis här. Det är så bossfighten funkar. Vi ska kasta en boll mot honom. Eller vi ska liksom slå bort en boll mot honom. Sen glömde jag nästan här. Vi måste ta Light Arrow. Det behöver vi snart. Men ja, vi kör lite tennis med honom. Liksom. Lite trevligt så här. Ja, en trevlig tennisrunda liksom. Yeah. Oj då. Nu blir han träffad. Boom. Nu träffar vi honom så. Och så blir det lite slow motion. Wow. Nu tar vi bara en Bigoron Sword och bara... Wow, coolt. Nice, nu sticker vi. Ah. Så nu fick vi en bra hit på honom där tror jag. Vi ska bara fortsätta så liksom. Och det är väldigt bra man använder Bigoron Sword för det gör ju dubbelt mycket damage. Och det gillar vi. Så vi fortsätter slå. Ganska lätt är det. Särskilt på pall, det blir lite enklare här för det är ju mindre FPS. 17 FPS bara på det här spelet faktiskt. På pallversionen 20 på... amerikanska och japanska, ja, NT, eller vad heter det? Jag glömmer alltid bort vad det heter. Det är typ NTCH eller något där. Jag kommer aldrig på vilken ordning det är i, men det är något sånt. Okej. Okay. Och nu är den stor, måste vi ladda. Kom igen då. Och så måste vi skjuta. Boom! Och tåna. Det är tryggt. Kom igen då. Nice! Det gick snabbt, måste jag säga. Och ja, vi har klart av spelet. Nej, det har vi inte, men ja. The Great King of Ganondorf. Eller, the Great Evil King Ganondorf. Beaten by this kid. Han spottade ut lite blod där. Link! Ja, get wrecked. Vad händer? Åh nej, han lyser. Läskigt. Oh shit, glaset. Det spricker. Vad kommer hända? Och just det, jag kan säga så. Jag kan säga att i version 1 av detta spelet, eller 1.0 och 1.1, då spottade Ganondorf ut blått, eller nej, rött blod. Men i PAL-versionen och 1.2-versionen så spottade han ut grönt. För att det skulle passa för banan, antar jag. Rött var väl lite för verkligt eller något.
Men Janu ligger där, Ganondorf. Och där kommer Zelda. Hype. Nej men ja, vi är klara till liksom, haha, det, ni som känner till spelet så kanske vet att vi inte har klart det, men det ser ut som att vi är klara till liksom. Men det är spoiler alert, det har vi inte. Så lätt är det inte. Ganondorf, pitiful man. Without a strong, righteous mind, he could not control the power of the gods. And... oh shit! Åh nej! Inte bra! Inte alls bra alltså. Okej, vi måste sticka härifrån. Link, listen to me! This tower will collapse soon! With his last breath, Ganondorf is trying to crush us in the ruins of the tower. We need to hurry and escape! Ja, please follow me! Jag ska. Jag måste bara byta till Master Sword för... vi kan behöva det, jag vet inte. Det är Master Sword liksom. Okej, nu sticker vi 3 minuter över på oss. Det kommer vara ganska laggigt här faktiskt. Det är en laggig sektion liksom. Tyvärr så klarar inte Nintendo 64 mer. Men man kan väl tycka, man kan väl se det som en slow motion effekt om man är lite optimist. Nej, men det ska inte vara slow motion, tror jag inte. Det klarar inte mer helt enkelt, konsolen. Men nu lyfter hon upp de här, ja, den dörren eller vad man ska kalla den. Och så kan vi fortsätta. Vi ska bara följa efter henne. Oh shit, lite stenar. Så. Okej. Okay. Öppna upp skiten Zelda. Bra jobbat. Så ja, vi fortsätter. Let's go. Jag glömde använda Big Orange Sword när jag körde första gången här. På, alltså när jag skulle köra tennis. Så det tog ganska lång tid. Mass Sword är ju dubbelt så svagt, eller vad man ska säga. Hälften så starkt, om man säger så. Ja, det är lite så. Men nu gick det ju ganska snabbt. Men ja, hon gör bra jobb Zelda. Jag med, måste jag säga. 2,25 är vi på just nu. Jag tror att vi kommer klara på 1,30 ungefär. Det var det jag klarade på första gången. Eller liksom förra gången jag spelade in detta. Så jag kommer nog vara ganska nära där. Lite före kanske. Okej. Okay. Nu tror jag att vi kommer möta 2 stycken, va? Eller? Jo, där är det. Eller nej. Jo, nu blir det eld runt henne. Och så måste vi... aj, aj. Och så måste vi möta de här retardsen. Aj. Okej. Okay. Kan ni bara chilla eller? Hallå eller? Hallå! Boom! Oh shit! Spin attack, tack! Nice, nice. Den andra är där. Som vanligt så måste vi döda honom innan hans kompis har vaknat. Vilket kan bli problem. Men förhoppningsvis inte. Ah shit. Ah. Hua. Nej. So nice, okay, we clear. Thank you, Link. Now let's hurry. Ja. Jag ska bara ta lite hjärta här. Så. Okej, öppna upp skiten nu då. Kör på. Hurry up. Som du sa själv. Okej, 1,42 just nu. Inte mycket kvar alltså. Vi ska bara ner hit. Oh shit, här måste vi hoppa. Okej, 1,36 just nu. Ja, vi är ganska snabba ändå. Det kanske inte ens var 1,30 förresten förra gången. Det var väl typ 1 minut, tror jag förresten. Jag tänker efter lite. Okej. Okay. Kom igen då. Så ja, bra. Vi kör på. Okej. Okay. Nu är vi nära slutet här. Aj, aj. Kom hit. Okej, okay. Wow. Och sagt oss för kloten. Okej. Okay. Ska vi se. Okej, okay, sådär. 1,18 just nu. Oh, redead. Nej, don't do it. Ja, okej. 1,13.
Alltså jag tycker att vi är ganska snabba. Typ. Alltså man kan inte vara så himla seg egentligen. Om man bara har ett bra tempo så brukar det gå bra. Ska vi bara gå efter henne. Aj. Ja, jag får se gå. En minut och tre sekunder. Helt okej. Jag menar. Jag kommer inte göra så himla mycket snabbare än så här. Under en minut klarar vi i alla fall. Eller under två minuter. Men ja, nu rasar skiten. Det är väl bra antar jag. Bort med den här fula byggnaden. Den ska inte finnas. Det är ett tecken på Ganondorf. Och det vill vi inte ha. Hej då. Oh shit vad det skakar i kontrollen. Oh shit. Jag tror ni hör det till och med. Jag sätter den nära micken så ni hör lite. Där hörde ni. Där hörde ni. Ja. Jag vet inte om ni hör det jättemycket men. Jag kan säga att det skakar ganska mycket i min Rumble Pack just nu. Men det skadar väl jag för det är liksom. Ett väldigt stort slott som rasar just nu. Så jag menar. Det är väl ganska logiskt att det skakar lite. Om man säger så. Men ja. Yeah. Den här cutscenen är ganska bra faktiskt. Jag menar den. Den är cool. För att vara från 98 antar jag. Nu är det väl ganska basic men. Jag menar den var ganska cool då skulle jag tro. Men ja. Nu ska vi se. Ja det är ruiner just nu. Men som jag sa innan. Det är inte riktigt slut än. It's over. It's finally over. Nej det är inte slut sa jag till dig. Kanske inte hörde. Okej. Link, I'm sorry I couldn't help you in the battle before. Det gör inget, Navi. Du kunde inte göra så mycket. Oh shit, nu händer något. Okej. Okay. Det är någonting där borta alltså. Vem kan det vara? Är det Skull Kid? Nej, det är inte Skull Kid. Det är faktiskt Ganondorf. Wow, surprise! Han har hockeyfrilla. Jag vet inte varför han har det, men det har han. Okej. Okay. Eller typ. Ja, det var han. Ja. Triforce of Power, rädda honom igen. Eller igen vet jag inte, men ja. Oh shit, nu lyser han. Okej, okay, nu. Nu är det real shit. Alltså, the real deal nu alltså. Oh shit, okej. Okay. Nu blir han lite större, kan man säga. Han blir... en gris, faktiskt. Som heter... Ganon. Wow, coolt. Innan hette han Ganondorf. Nu heter han Ganon. Wow! Mitt Master Sword, nej! Nej! Det är fast på andra sidan där ju. Hur ska vi göra då? There's no way he's going to hold me back again. This time we fight together. Absolut, Navi. Bra tänkt. Nu tar vi ner den här beasten. Jag vill bara ha mitt Begorons sword först. Så om man inte har Begorons sword här. Så måste man typ använda hookshotten. Men. Det vill inte jag. Vi har ju Begorons sword. Eller ska man använda light arrows. Det är nästan bättre typ. Aj. Tack Ganon. Men ja, den här bossen är ganska lätt med Begorons sword. Jag menar. Tanken är att man inte ska ha något svärd. Men om man har ett svärd så... Oh shit. Så blir det ju ganska lätt ändå typ. Det är bara att smälla på hans svans liksom. Det är inte svårare än så. Oh shit. Jag ska backa lite. Kan väl dra till en sån. It rigged. Wow. Nice. Vi fortsätter väl så. Boom. Ganska bra egentligen, det är bara om man får slut på magi, men hoppas att vi inte får det. Oh shit! Wow! Chilla mannen. Kan vi göra så? Ja, det funkar inte. Okej, okay, vi borde kunna gå runt. Wow! Nice, nice. Fortsätter gå runt honom bara. Oh shit! Missa! Nice, nice. Jag missade, eller jag träffade men det gick inte. Det var lite cooldown. Aj.
Aj, aj, aj. Alltså vi har tur att vi har den här heart power-upen alltså. Oh shit, nu händer något. Okej, ner med dig, bra, ner med dig. Så ja. Link, the master sword is here. Hurry up. Okej då, jag hurryar upp. Nu ska vi ta master sword. Sådär, nu har vi master sword. Bra. Är den equipad då? Ja, den. Okej då, Ganon. Kom hit då. Lilla fjant. Nu ska vi börja använda... Vi ska börja använda light arrows. Lite mer. Så. Okej. Okay. Wow. Wrecked. Boom. Funkar inte. Boom. Det funkar det. Okej okay då. Svansen. Där är du. Boom. Oh shit. Wow. Ajajajaj. Okej. Okay, Ganon. Chilla. Jag vill inget illa. Eller borde vilja, men vi kan säga så. Okej, så. Nice, nice. Wow, wow. Boom. Okej, kom igen då. Nice, nice. Lite till. Jag har inte jättemycket magi kvar, men... Oh, shit. Vi får väl klara sig utan det, antar jag. Bra. Nice, nice. Okej. Jag tror att vi kan lägga in the final blow snart nu, alltså. Oj, nu. Oh, det är någon som håller ner honom. Vem kan det vara? Det är Zelda. Bra, Zelda. I'm using my power to hold the evil king. You use your sword and deliver the final blow. Okej då. Nej, hon orkar inte mer. Okej då, Link. Nu är det dags. Och här finns en liten teori om att... Har ni sett att den lyser? Om ni kör Breath of the Wild, DLC:n, så vet ni att då kan man få Master Sword att lysa. Det kan vara så att den powern kommer här nu. Det är en liten teori. Men ja, nu kör vi. Final blow. Hua! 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 Ja! Nice! Supertimat av mig där alltså. Okej. Okay. Jag tror att han är ganska körd just nu. Ganon alltså. Six Sages! Now! Nu kommer de. Alla sex sages, eller vad säger man? Ja. Zelda är också en av dem, eller ja, sju sages då. Eller jag tror en av sagesarna. Ancient creators of Hyrule. Det är de där. Now, open the sealed door and send the evil incarnation of darkness into the void of the evil realm. Gör det. Ska vi se. Vi har Rauru, vi har Darunia. Och de här Impa, Naburu, Saria, Ruto, vem vill säga. Jag vet inte om jag missar någon. Kanske. Ja, i alla fall då. De samlar upp sina krafter. Det är någonting vitt där just nu. De ska ju fånga Ganondorf i den här realmen då. Evil realm. Så att han är fast där liksom. Det är ju tanken. Sen om det funkar, det får vi se. Men det får vi hoppas. You. Curse you, Zelda. Curse you, sages. Okej. Okay. Vem kan det här vara? Är det Ganondorf kanske? Curse you, Link. Detsamma. Someday when the seal is broken. Ja, vad ska du göra då? That is when I will exterminate your descendants. Åh nej, vad rädd jag är. Du kommer aldrig sticka härifrån, Ganondorf. Det vet jag. Inte. spoiler alert, finns som inte spelar Twilight Princess. Men han kommer ut då. As long as the Triforce of Power is in my hand. Vad ska du göra då? Eller ja, du ska komma ut då, antar jag. Ja, ja, ni kanske sett min Twilight Princess Let's Play. Då kanske ni såg vad som hände med Ganondorf. Men skitsamma, nu är vi här i himlen med Zelda. Vi är inte döda, tror jag inte. Men vi är i himlen ändå. Eller i skyn eller något, jag vet inte. Ovanför molnen i alla fall. Eller typ
I molnen, nej vet inte, vi är någonstans. Men jädra så sällan. Thank you, Link. Thanks to you, Ganondorf has been sealed inside the evil realm. Thus, peace will once again reign in this world. For a time. Precis. All the tragedy that has befallen Hyrule was my doing. I was so young, I could not comprehend the consequences of trying to control the sacred realm. I dragged you into it too. Now it is time for me to make up for my mistakes. You must lay the Master Sword to rest and close the door of time. Okay, no. However, by doing this, the road between times will be closed. Ja, det är klart. Door of time, det är ju... Om den stängs så... Mm. Då är Link fast till någon timeline. Link, give the Ocarina to me. As a sage, I can return you to your original time with it. Mm. Precis. Då kan han inte komma tillbaka hit. Men det gör väl inget, antar jag. Det här timelinen splittas sen. Om ni kanske sett Zelda-timelinen. Det här den splittas. En timeline är när... De fortsätter här efter liksom vad en timeline är när Link är ung. When peace returns to Hyrule, it will be time for us to say goodbye. Ja. Och så finns det en till timeline, det är när Link dör när han möter Ganon. Men den får man inte riktigt se utan den är bara, ja. Now, go home Link. Regain your lost time. Home, where you're supposed to be. The way you're supposed to be. Mm. Då kör vi Zelda. Ja. Song of Time här. Det är klart. Hej då Zelda. Hej då. Framtida Hyrule. Nu åker vi tillbaka. Hejsan svejsan. Hej då. Thank you, Link. Varsågod. Goodbye. Hej då. Ja, då ska vi se, vad händer nu? Jag tror det är credits, va? Det är credits. Producer, Shigeru Miyamoto. Ja, han är en duktig man. Han har gjort många bra spel. Men yes, nu är vi credits. Och vi har klart av spelet. Och jag måste säga, alltså, riktigt bra spel. Mitt favoritcellaspel faktiskt. Det kanske ni har hört mig säga innan, men det är sant, det är så jag tycker. Visst, det är många som gillar Breath of the Wild och sådär, men jag gillar också Breath of the Wild. Men jag tycker fortfarande inte det är bättre än Ocarina of Time. För jag menar, det kan ha med nostalgi och jag förmodligen har det. Men jag vet inte, alltså, jag älskar det här spelet. Alltså, gameplayn, alltså alla sidequests, alla allting, alltså det är bara bra. Jag vet inte, alltså det, jag älskar det. Det är riktigt bra. Det enda negativa som jag skulle kunna komma på, alltså det är väl typ grafiken, för jag menar det, man märker ju att det är ett spel från 98 liksom. Det är inte 2018 med 4K skit. Det är väl enda negativa, men alltså om de skulle göra en remake av detta spelet, det är typ HD eller 4K, om ni inte ens släpper en 4K-konsol, man vet aldrig. Men alltså, om de skulle göra det, då skulle det vara riktigt nice. Alltså tänk er, alltså det är ju spelet är ju redan skitbra liksom. Tänk hur det skulle kunna vara i HD då, med HD-texturer och HD, ja, alltså allt. Tänk om de, alltså det skulle vara så himla bra, alltså, tror jag. Om de typ inte skulle förstöra det eller någonting med att lägga in typ Kebora 10 gånger till. Men annars skulle det vara bra. ja, man kan alltid hoppas. Men alltså, det är något, jag tror inte det är så rimligt att de kommer göra det. För de har haft ganska lång tid på sig. Men 20 år har det gått nu sedan det släpptes. Borde nästan ha släppt en HD remake i så fall. Jag vet inte. Där rider jag på honom. Den skakar i kontrollen faktiskt för att hon rider. Lite häftigt. Ja. Alltså det är lite häftigt att Nintendo var typ först med så här Rumble.
Alltså Rumble Pack och sådär. Det är lite häftigt. Jag menar, nu har alla det typ. Så, ja. Finns det till och med HD Rumble. Det är ganska häftigt. Så tycker jag inte, att spelarna använder det jättebra egentligen. Kirby Star Allies spelar upp en sång med HD Rumble. Det var ju en bra användning, men alltså, jag vet inte, det används lite dåligt tycker jag ändå, för de marknadsförare är ju väldigt bra alltså. Typ så här med det där glaset som de höll med isbitar i typ. Men ingen, alltså man har inte känt något sånt riktigt än. Jag vet inte. Jag har ju One to Switch och där finns ju ett spel, men det här med bollarna typ som är i en låda. Det är lite coolt, men alltså det är inte så här, det är inte som man trodde att det skulle vara helt enkelt. Men ja, man ska väl inte förvänta sig för mycket antar jag. Men alltså credits i det här spelet är väldigt bra alltså. Det finns vissa spel som bara har bra, alltså det här spelet, Mario 64 har bra credits. Alltså det är väldigt många spel som har bra credits. Och oftast när de har bra credits så är de oftast ganska bra spel också. Jag menar typ Twilight Princess också. Ja, det är många spel. Men där sitter King Sora. Undrar hur lång tid det tog för honom att komma dit. Han går ju inte väldigt snabbt, eller väldigt... Ja, han går ganska sakta om man säger så. Men yes. Nu kollar de upp mot skyn. Special thanks till några där. Och där åker några ja, klot av ljus. Det är sagesarna faktiskt. Lite coolt. De åker till Death Mountain, ser det ut som. Vad ska de göra där då? Där är de. Allihopa. Darunia, Saria. Sitter på Darunia. Ja. Det är Ruto, det är Naburo. Och det är en till Impa där, ja. Precis. De kollar ut mot Hyrule. Och där är Executive Producer Hiroshi Yamauchi. Han är en av de första vd:arna på Nintendo. Jag tror han är tredje vd:n. Så, ja. Det är lite häftigt. Iwata kommer efter honom, tror jag. Och det är lite roligt, för Yamauchi-släkten, de har typ alltid varit chefer i Nintendo. Förutom nu, ja, när Iwata kom så blev det ju annat. Men innan dess så var det bara den släkten, så det är lite coolt. Men nu lämnar Link Messsword och han är tillbaka till sitt barn, jag antar jag. Och där är Navi. Och det här är lite sorgligt. Men Navi känner väl att hon har gjort sitt uppdrag. Så hon sticker. Hej då, säger hon. Ja, hej då Navi. Så det finns lite teorier om att Navi kanske dog efter detta. Till exempel som, alltså om man kollar på en röd fairy som ger så här hjärtan. Recovery fairy eller vad man ska kalla dem, som man hittar i botten, eller som man hittar i pots. De försvinner ju när man använder dem. Eller när de har gjort sin uppgift, som man kanske kan säga. Och nu har ju Navi gjort sin uppgift. Hon har hjälpt Link med att döda Ganon. Så det kan vara så att Navi dog efter det, för att ja, men hon var klar liksom. Precis som en vanlig fairy brukar vara klar när den har gett någon liv typ. Det är en liten teori. Men ja, yeah, där är Zelda. Nu är vi tillbaka här nu. I del 4 kan man väl säga. Jag tror det var del 4. Så nu ska Link träffa Zelda igen. Fast nu vet ju Link lite mer. Så nu kommer han varna Zelda om vad som kommer hända om de inte gör något liksom. Så han kommer helt enkelt varna henne om Ganondorf. Och så kommer de ju rädda upp situationen då. Så det är ganska bra. Men yeah. The Legend of Zelda. Ocarina of Time. The End. Ja hörni. Här är slutet. Så jag får väl säga tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Eller ja, det finns ingen mer avsnitt av denna serien. Men i nästa Let's Play då i alla fall. Som kommer bli Wind Waker HD. Så ja, tack så mycket för att ni kollade på Let's Play. Och så ses vi i den Let's Play, i nästa Let's Play eller i någon annan video. Så ja, tack och hej. Hej då.